Ja, vi slog faktiskt ihop våra presentationer för vi insåg att vi brukar säga ungefär samma saker när vi pratar om de här grejerna. Det skulle bli repetition och det skulle vara mycket krångligare att sortera ut det där. Så tänkte vi baka ihop det till en istället. Jag heter Peter Krantz och jag har jobbat med öppna data i omgångar över åren och just nu hjälper jag olika myndigheter och andra organisationer med att titta på sin data och hur man kan tillgängliggöra den och rådge dem på olika sätt hur man gör det tekniskt, praktiskt och juridiskt. Magnus? Mm. Magnus Kålsjö heter jag. Jag jobbar också med att ge råd åt myndigheter, kommuner inom offentlig sektor, jobbar åt PVC och har tidigare jobbat politiskt inom regeringskansliet och på andra sätt med frågor, bland annat om öppna data och förvaltningsutveckling. Mm. Jag jobbade också tidigare i e-delegationen faktiskt, bland annat med de här frågorna. Men vi tänkte prata lite grann om vad öppna data är, så att man är med på definitionen där. För det har jag märkt många gånger att det är många som har egna idéer om öppna data som gör att det kanske blir svårt att diskutera det om man inte är överens om några grundprinciper. Så tänkte prata lite grann om varför man ska jobba med öppna data också. Och så tänkte vi ju fortsätta i Jan Kallbergs anda och tvåla till Sverige lite ytterligare. Eftersom vi kanske tror att Sverige är bland de sista i klassen när det kommer till att tillgängliggöra data från offentlig sektor. Vi tänkte också ta upp några trasigheter som vi har märkt över åren kan man väl säga. Och några åtgärdsförslag som vi gärna skulle vilja se hända i offentlig sektor i Sverige. Om vi börjar med det första, vad är öppna data för någonting? Och det finns lite olika definitioner och en grupp personer i USA satte sig ner och definierade några baskrav för vad som man kan kalla öppna data från offentlig sektor. Och de ville se till att data var komplett och att den var primär, det vill säga att den kom från ursprungskällan, att man inte hade pillat för mycket på den som myndighet. Det skulle vara aktuell så att man fick uppdateringar av den löpande. Tillgänglig maskinläsbar såklart, så man kan göra någonting med den. Fri, och då menade man fri i ordets rätta bemärkelse, fri från avgifter eller andra inskränkningar vad man får göra med den här datan. Och så lade man till också att den ska vara i ett öppet format så att jag inte måste ha någon viss typ av programvara för att kunna bearbeta den här, för det förhindrar ju användningen av den på olika sätt då. Några andra i Storbritannien från Open Knowledge Foundation har gjort någonting som de kallar för The Open Definition. Och det är egentligen en mycket längre text, men de har en kärnmening där man säger att data är då öppen om man får använda den, återanvända den och distribuera den om med minimikrav möjligen att man måste berätta var man har fått den ifrån. Och det är det möjligtvis det enda som man får lägga på som krav då, att man måste ange källan till den. Och det är en av de vanligare definitionerna som många utgår ifrån. Om man då funderar på, kan man då ta betalt för data och kalla det öppna data? Nej, den sätter vi punkt för nu, utan det funkar inte. I alla fall inte på internet. Tidigare har man sagt att öppna data kan möjligen man får ta betalt för distributionen av den. Och i USA, den var långt före Sverige, så distribuerar man bland annat data på DVD ibland. Om man vill göra en datadump från amerikanska vädermyndigheten så kunde man få i princip all deras data de hade producerat sedan 50-talet och det blev ju flera DVD:er såklart. Och det var ju för att man kunde distribuera den på nätet på ett effektivt sätt och då tog man betalt för det, men det var ju för själva så att säga DVD:erna och portot. Så ja, man tog betalt för den, men det var oerhört lite och hade inte med själva datan som sådan att göra utan med distributionen av den. På nätet är det så att man närmar sig marginalkostnaden noll för att distribuera den och då kan det vara rent av dyrare att ta betalt än att helt enkelt bara låta den vara fri nedladdningsbar. Ett annat perspektiv på öppna data, det är det här att många tänker kanske att all data i offentlig sektor är öppen eller öppna data. Och det behöver inte vara. Det finns ju sådana öppna data som kan komma från privata organisationer också. Så vad vi brukar prata om oftast är öppna offentliga data. Det vill säga sån data som kommer från offentlig sektor och är öppna data. Men idag finns det många företag som har insett fördelarna att tillhandahålla data bland annat för och leta nya ställen när man ska anlägga gruvor till exempel. Finns det företag som har tillgängliggjort massor av data och låter andra hjälpa till att prospektera. Och det finns andra sådana exempel också från näringslivet där man har tillgängliggjort data för andra att bruka. Och de är också öppna data i sådana fall. Om vi går vidare på att fundera på varför vi ska jobba med öppna data. Här kan jag lämna över till dig lite, ja, Magnus. Ja, precis. Vi inser, kan börja med att den här texten är väldigt liten så ni kan säkert inte läsa den, så jag kommer att redogöra lite grann för den. Men det första argumentet tycker jag handlar om demokrati och delaktighet.
Det här gör ju helt nya möjligheter för att ha det här fria meningsutbytet och allsidig upplysningen som det står om i tryckfrihetsförordningen. Medborgarna får en helt annan insyn. Man kan granska makten på ett annat sätt än vad man kan idag. Idag är det ganska svårt, även om vi har offentlighetsprincipen, att veta hur kommunen spenderar sina pengar eller hur en myndighet spenderar sina pengar. Man måste sätta sig, man måste ringa upp någon. Den här någon måste svara. Måste dessutom få ganska bra humör och vara tjänstvillig. Så måste de vilja ta fram alla kvitton, kopiera dem till dig. Skicka dem i ett kuvert. Ofta så blir det så att du då får hämta ut det på posten och betala på ett postförskott. Så ska du hantera allt det. Men det här blir ju en helt annan möjlighet för människor. Och du får också möjlighet att kvalitetsgranska. Det här kan ju vara också en input till den offentliga förvaltningen. Att människor börjar titta på, men vad står i den här datan? Men det här är ju inte rätt. Det här kanske vi ska ringa och tipsa dem om att förbättra. Det är också en möjlighet att förbättra strukturen och kvaliteten i förvaltningen. Det är så här att det finns ett krav på myndigheter och kommuner att ha ganska god ordning på sina handlingar och på sin information. Det här är ett krav som efterlevs lite sisådär, har jag upptäckt. Och det här ger en väldigt bra incitament och en bra katalysator. Men nu när vi ska börja publicera och delge vår information, då måste vi ha ordning och reda på den. Och det här ger ju också impulser för innovation och utvecklingen i verksamheten. När medarbetarna helt plötsligt kan ta till sig av den informationen som finns, kanske över organisatoriska gränser, så får du också en bättre kvalitetsstyrning. Och sen då tillväxt och innovation. Det finns i Sverige ungefär en direkt tillväxtpotential på 10 miljarder kronor i att öppna upp tillgången till offentlig data. Och man säger att den indirekta möjligheten ligger på runt 36-37 miljarder kronor, om man då också räknar med sånt här som minskade kostnader och annat. Trafikdata till exempel. Kan du tillgängliggöra trafikdata på ett sådant sätt att medborgarna kan minska sin årliga restid med 2 timmar? Alltså du tänkte pendla från och till jobbet här i Stockholm ett antal gånger per år. Kan du minska den tiden med 2 timmar så skulle det vara 250 miljoner kronor i värde för samhället genom öppna data. Mm. Precis, här har vi 2 små bollar. Varför är det de olika färg på den här skärmen och den här skärmen? Det var ganska spännande. Jag tror man ser dem bättre eventuellt på tvn där uppe. Ja, men titta. Den här lilla bollen här. Det är så mycket intäkter som svenska myndigheter idag har genom att sälja data. Det är knappt 500 miljoner. Den här lite större bollen, det är då de direkta ekonomiska konsekvenserna av att öppna upp data. Det är 10 miljarder. Men den här bollen håller man väldigt hårt fast i. Om Peter trycker på en tangent här så ser man, det här är då ungefär 47%. Det är alltså det som är skattetrycket i Sverige. Det här skulle vara den offentliga sektorns del av kakan om man öppnar upp data. Trycker man en gång till så ser man, det här är de indirekta effekterna av att öppna upp. Men fortfarande så finns det ett motstånd mot att göra det här. Och då kan vi fundera på, varför är det så? Precis. Hur länge ska vi krama de där 500 miljonerna egentligen när det verkar som att flera olika oberoende studier pekar på att nyttan när data används är mycket, mycket större. Så där kommer vi till offentliga sektorns del av den kakan, av de indirekta konsekvenserna. Om man går vidare så finns det såklart massa konkreta exempel på det här. Och det finns flera studier som har jämfört USA och Europa där man har haft tillgång till data under mycket längre tid. Och det har gett mycket större effekter på näringslivet. Och en studie har jämförts med bolag som arbetar med väderdata. Och där insåg man att i USA hade man ungefär 400 företag och 4000 anställda som då lever på att förädla väderdata till nya olika typer av tjänster som de säljer till företagare och andra. Och i EU, när man gjorde den här studien som jag tror var från 2002, så hade man 30 företag som då totalt hade 300 anställda i hela Europa. På grund av att väderdata var så oerhört mycket dyrare i Europa att ta del av om det ens gick att få tag i den. Och det är ju såklart det som blir effekten. När data är svårt tillgänglig så blir det ingen utväxling i form av företagande på den. Men trots att det är svårt att komma åt data så visar det sig att det finns de som lirkar och egentligen kan man säga liksom skrapar ihop data för att bygga saker ändå. Trots den här dåliga tillgången så finns det de unga entreprenörer ofta som har gjort fantastiska lösningar baserat på data som de har skrapat upp från webbplatser och andra håll från myndigheter och byggt tjänster som förbättrar samhället på olika sätt. Det här är bara en liten del av dem vi har sett i Sverige.
Det finns bland annat en väldigt populär reseplanerare här i Stockholm när man ska resa med lokaltrafiken och har tiotusentals användare. Det finns VAB-hjälpen för att skicka in data i Försäkringskassan. De blir livrädda när de upptäckte det. Det finns applikationer som arbetar med deras system som man inte känner till och som man inte är i kontroll över. Det finns applikationer som visar det närmsta öppna apotek just nu baserat på ett litet, litet Excel-ark som Läkemedelsverket hade lagt ut på sin webbplats. De har förmodligen ingen aning om att den här ens fanns, men den har flera tusen användare också. Och så finns såklart massa andra exempel. Ett exempel som jag gillar är om man går ner på centralstationen, eller rättare sagt på kaféet som ligger bredvid centralstationen, så sitter en sån här traditionell tågtavla här. Och den är gjord av Theodor Storm. Är han här idag förresten? Jag tror han satt med på anmälningslistan. Nej. Han har också gjort en applikation där man då kan titta på tåg. Om man ska åka tåg är väldigt användbar. Du får se förseningar direkt och den kan meddela dig om tåget du ska åka med på väg och har försenat. Så att du kan agera på det i väldigt god tid. Och det här har gått vidare till att han har sålt en sån här stor skärm till Espresso House nere vid centralstationen. Så att när jag sitter och fikar kan jag se när mitt tåg liksom, kommer då, om det kommer att vara fördröjt eller avgå tidigare eller vad det kan vara för någonting. Och det tycker jag är en fantastisk utveckling. Trots att det inte är helt enkelt att komma över informationen ändå, så finns det en sån här enorm innovationskraft att de redan gör tjänster som man kommersialiserar och säljer ändå. Så det här sker vare sig myndigheter vill det eller inte. Och man kan förhålla sig på två sätt till det. Antingen ser man det som ett hot, eller så ser man att det här är en fantastisk möjlighet att folk vill göra saker som leder till nytta för användare på olika sätt. Och för att sammanfatta det kan man säga att nyttan med data uppstår när den används. Och om det är någonting man ska ta med sig härifrån idag så är det egentligen det här. Att den stora nyttan med data uppstår när den används. Och för att understryka detta så har vi då använt Guds hand som pekar på det här uttalandet. Om vi går vidare då och fortsätter att tvåla till Sverige lite grann. Vi pratade om olika divisioner och så förut. Och jag brukar roa mig med att jämföra Sverige med andra länder. För jag tycker det är kul att se vad gör man med öppna data i andra länder. Och i Brasilien till exempel så har man ganska nyligen antagit en ny lag som gör det mycket enklare att ta del av information från den offentliga förvaltningen. Och där säger man redan i lagen att nu snackar vi maskinläsbara data, självklart elektroniska, men i öppna format dessutom. Ett helt annat tryck på det. Man har också byggt mycket verktyg för medborgarna för att få direkt inblick i bland annat motsvarande regeringskansliets bokföringssystem. Så att man direkt kan se att ja, men igår var någon köpte pennor för 35 spänn. Mer eller mindre i realtid i ekonomisystemet. Och det driver såklart kampen mot korruption i Brasilien på ett väldigt effektivt sätt. Tittar vi vidare på Kenya så har man ganska nyligen lanserat en öppen dataportal och börjat tillgängliggöra massor av olika datasätt från Kenya, kenyanska staten. Om vi tittar på Albanien så ligger man före där också. Också en öppen dataportal med ganska mycket verktyg också för att titta på datan och göra olika typer av jämförelser. Precis, vi kan ju också säga, som jag tycker är betecknande, när Stockholms stad häromdagen då öppnade upp sin tävling för hur man använder Stockholms stads öppna data. De enda media som vi intresserade, vilka var det? Jo, det var den kinesiska statliga nyhetsbyrån. Precis. Där intresserar man sig för öppen data, men inte så mycket i Sverige. Precis, de var faktiskt där och gjorde intervjuer och små reportage. Det var intressant. Och tittar man då på Sverige så finns det ju lite underlag som pekar på att det inte funkar lika bra här. E-delegationen gjorde ihop med SKL en undersökning för något år sedan ungefär nu. Där man frågade 200 myndigheter om hur man jobbar med information idag. Och publicerar man ens någon information om vilken data som finns? Man frågade alltså inte om ni publicerar datan, men information om vilken data som finns. Och då sa ju övervägande delen nej, 66%. Och ett fåtal sa ja, det var ju inte nödvändigtvis öppna data utan det kan vara andra typer av datasätt. Och så brukar det som alltid när man frågar myndigheter, när man säger arbete pågår, det betyder att vi fick just den här undersökningen i handen nu och det betyder att vi känner till frågan och förmodligen har påbörjat ett arbete. Så man kan väl baka in det där i nej-delen egentligen. Och så var det ett litet antal som inte lämnade något svar där. Precis, vi gjorde på PVC en liknande undersökning där vi frågade myndighetschefer, men då var frågan, har ni data som går att tillgängliggöra sig i maskinläsbar form? Och svaren var ungefär likadana. Det var 15-20% som sa ja. Men när man sen då tittar på deras fritextsvar där de lite grann beskriver vad de har gjort, då är det så här, men vi har en webbsida som vi uppdaterar regelbundet. Och då är det kanske inte riktigt det man menar med öppna data.
Ska du ta över den här? Ja, det här är då det som brukar presenteras som Sveriges utgångsläge. Det är det här man säger, Sverige är väldigt bra. Vi har vår tryckfrihetsförordning från 1766 som fanns i några år. Sen avskaffades av Gustav den tredje. Peter tyckte att vi här skulle säga, och ni vet vad som hände med Gustav den tredje, men jag tycker vi ska inte säga det. Och han blev skjuten, men det var inte just därför. Omfattande insamling av behandling och information i förvaltningen. Vi samlar in väldigt mycket data. Den har hög kvalitet och den är fri att vidareutnyttjas. Så där det finns vissa myndigheter som hävdar väldigt tydlig upphovsrätt och har ganska stränga krav för hur man ska använda deras information. Men i teorin så är den fri att vidareutnyttjas. Och som Magnus sa så tror jag det kan vara ett av de stora problemen vi har. Att vi har haft den här så himla länge liksom, och vi lutar oss tillbaka på att vi är redan bäst i klassen på det här. Så vi behöver förmodligen inte göra så mycket, för vi har ett jättegammalt dokument från 1700-talet som redan liksom var först i världen mer eller mindre på att ge någon slags rättighet till medborgarna att göra det här. Och det tror jag kan hämma oss rätt mycket ibland. Då ska man också, när den här kom till, alltså då hade vi ett fåtal statliga myndigheter. Tryckfrihetsförordningen gällde inte kommuner förrän 1949. Så att, eller offentlighetsprincipen gällde inte kommuner. Men också personuppgifter som fanns i den här, det var ju sånt som redan var känt på byn. Det fanns ju inga hemliga personuppgifter som ingen redan kände till. För personuppgifter i statlig förvaltning på den tiden var ju kyrkoboken i princip. Mm. Och den lagstiftning vi har idag, den har ju tillkommit kanske under en tid när det var lite annorlunda det här. Då hade inte alla en dator och man visste liksom inte det här med maskinell bearbetning. Det var liksom ingen grej då. Och det här är ett citat ifrån... Det här är ett citat från den proposition. 1900, vår nuvarande tryckfrihetsförordning är från 1949. Men 1973 så uppdaterade man kapitel 2 som handlar om offentlighetsprincipen. För man insåg att vi har ju datamaskiner i förvaltningen och nu måste vi tänka på hur vi gör det här med ADB, automatisk databehandling. Och då först, den är faktiskt, jag kan rekommendera att läsa den, för den innehåller en ganska gullig beteckning över, man förklarar vad en dator är. Och man, liksom, det, man har ett tangentbord som liknar en skrivmaskin och det är charmerande. Men det här då beskriver hur det då fungerade. Den vanligaste inmatningsmetoden är ännu stansning av hålkort eller hålremsa. Och det är det här perspektivet som man har då skrivit lagen. Det här med att få del av data, så beskriver man, ja, men hur är det här? Hur har man del av data? Jo, för närvarande förekommer samkörning i inte obetydlig omfattning på det sättet att ett datamedium, vanligen ett magnetband, upprättas vid en datamaskin och överlämnas för bearbetning i en annan. Så här såg elektroniskt informationsutbyte ut 1973 när den här lagen skrevs. Och så här såg det ut. Precis, det är från 60-talet tror jag som visade den, ja det var så det såg ut på den här tiden, att det här var ju någonting som ingen annan hade, det var datacentraler och då kunde man inte föreställa sig helt enkelt att människor skulle hålla på med det här hemma på kammaren. Men vad jag tycker är bra, det är ändå att 2010 så kom det faktiskt en förvaltningspolitisk proposition där man började göra upp lite grann med de här gamla värderingarna på information. Och vems är den här datan egentligen? Är det myndighetens data eller är det rent av vår data i samhället? Och den har några väldigt bra skrivningar faktiskt där man säger att data, det är ju faktiskt en samhällsgemensam resurs som just nu råkar förvaltas av myndigheterna. Men fokuset på den här samhällsgemensamma resursen tycker jag är väldigt bra och visar att det är ju inte myndighetens enskilda egendom utan det är någonting som är allas vår gemensamma egendom. Och man säger då också från regeringshåll att det ska vara så enkelt som möjligt för så många som möjligt att göra någonting med den här datan. Och det har vi i ryggen nu. Sen så är det ganska långt härifrån till praktik då, för det här var teorin lite grann. Och det har lett till att vi idag har några trasigheter som ställer till det för den som vill bruka data. Läser man förarbetena till PSI-lagen som kom ju för några år sedan nu så säger man ju i klartext till exempel att lagen i sig förändrar inte rätten till tillgång till handlingar eller sättet att tillhandahålla handlingar. Och det här vet ju många myndigheter har tagit som, jaha, nej, då behövde vi inte göra så mycket för nu är vi ju redan klara. När man redan i förarbetet har sagt att business as usual, ring inte oss. Och tittar man vidare så finns det ju andra saker då, att man tittar i samma dokument som var från 73 så pratar man fortfarande om att det här med någon kommer att begära ut data från våra ADB-maskiner här, det kan vara förenat med olägenheter och kostnader. Man ser det som ett stort problem som man vill minimera.
Och så upplever många myndigheter idag också, tycker jag, när jag pratar med dem, att det kommer entreprenörer ibland och frågar om så här krångliga datakörningar, och man kanske outsourcat det där och det är jättejobbigt att få till dem där liksom, och de vill ha ut data, men vet inte hur man ska göra det där, och det upplevs som ett problem helt enkelt. Mm. Nej, och det var ju så när jag var med och skrev PSI-lagen, och i de här diskussionerna så fanns ju två stora krav. Dels ett krav att det här får inte kosta någonting, de här 500 miljonerna måste vi absolut hålla fast vid, och man får inte göra så att man får tillgång till information elektroniskt. Vi måste ha det här, det ska inte förändra hur man får ut det. Och det berodde ju då dels på det här olägenheter, kostnader, men också på det som beskrivs i propositionen från 1973, de två stora hoten när det gällde att dela med sig av information elektroniskt. Någon kunde köra ett dataregister utan att ha tillstånd. På den här tiden var man tvungen att ha tillstånd för att köra dataregister. Det avskaffade vi i Sverige för 20 år sedan, tror jag. Men lagstiftningen som styr om myndighet får lämna ut, det verkar fortfarande det. Och det andra är att den kan bearbetas i utlandet. Utlandet på den här tiden, det var Sovjetunionen, det var Grekland där man hade två statskupper år 1973. Utlandet var mycket mer skrämmande än idag. Så att lagen skrevs i en annan tid, men den lever fortfarande kvar och styr vart Sverige hamnar i den internationella konkurrensen. Vi har också ett annat problem, och det är att vår offentlighetsprincip är reaktiv. Den är inte proaktiv på något sätt, utan du måste ju aktivt begära ut handlingar från en myndighet för att få ut informationen. Och det där är ju ett problem, för i praktiken, jag gör ju det väldigt ofta, för jag tycker det är kul att testa liksom, och jag labbar ju själv med data också. Så är det så att trots att jag tycker att jag är ganska bra på att känna till hur man formulerar sig och är väldigt precis vilken data man vill ha, så kan det ibland vara mailkonversationer som den här med 32 mail fram och tillbaka, där de första 30 handlar om att säga nej på olika sätt innan man liksom kommer igenom. Och de flesta andra har gett upp för det här laget. Jag behöver ofta ta hjälp av juristkompisar för att komma igenom det här, så det är oerhört krångligt i praktiken och få tillgång till data, trots att vi har den här offentlighetsprincipen. Jag hade ett exempel ganska nyligen. Jag gör inte det här lika ofta som Peter, jag är lite snällare som människa. Men när regeringen tillsatte en utredning om elektroniska valförfaranden, då tyckte jag att, och det hade väldigt, väldigt många akter kopplade till sig, väldigt många diarienummer i ärendeförteckningen, så tänkte jag att det här är spännande, hur har de så mycket bakgrundsmaterial, det här måste jag begära ut. Så jag mejlar till Justitiedepartementet och vill ha det liksom, kan jag få det här mejlat till mig, och får till svar, vi har inte det här elektroniskt. Varpå jag svarar, vad menar du, ni har det inte elektroniskt? Min erfarenhet är att ni använder datorer, och att när ni får saker till er och har remissyttrande så begär ni att få dem elektroniskt också. Och då blir det så här, ja men vissa saker kanske vi bara har på papper. Jag vet inte om vi får från riksdagen ifall de mejlar oss eller ifall de kommer med bud och så här. Men till slut i alla fall så dampte det faktiskt ner elektroniskt i min mejlkorg. Ja, men det är som sagt väldigt krångligt i praktiken. Den är också pappersbaserad, för du har inga rättigheter att få ut saker elektroniskt. Och det är ju såklart ett jättestort problem om man är entreprenör och vill bygga någon tjänst runt det här. Och det här är ett exempel från förra veckan när jag frågade myndighet om ett register som är helt okänsligt. Det innehåller inga personuppgifter och borde inte vara några problem alls. Att, standardsvaret är, ja, när vi skickar ut uppgifter så är det i pappersform, och då kommer vi ta betalt per kopia. Så det är det med för priset, och så brukar det ibland finnas med en, som sista meningen här om att om du inte är forskare, för då kan vi tänka oss att lämna ut det här. Jag har inte hittat riktigt vad den här definitionen på forskare är, så jag börjar fundera på hur jag ska utge mig för att vara forskare och se om jag har större framgång med i praktiken med att göra det här. Men så här, det här är väldigt vanligt förfarande, att man beställer ut någonting som ligger i elektronisk form, och de är beredda att printa ut det till dig. Det vill säga att upprätta någon som ska ställa sig och printa ut det och paketera det och skicka det till dig. Det är ju såklart en administrativt krånglig process. Den här är också rätt intressant, tycker jag. Magnus. Ja, det här är då från avgiftsförordningen. I avgiftsförordningen finns det två paragrafer lite grann som myndigheter kan luta sig mot ifall de vill ta betalt av sånt här som de själva hittar på. Dels är det paragraf 14 där det finns en lista på saker man får ta betalt för, bland annat digital information. Men det är bara i den mån man har rätt att ge ut digital information. Och sen är det paragraf 15 som handlar om det här med papperskopior som man då får ta ut 50 kronor för sidan 10. Så att egentligen ska man se det sedan 1-9 ett antal gånger. Men, och sen 2 kronor per efterföljande sidor. Och det är den här andra meningen. Myndigheten får dock disponera sådana avgiftsinkomster som avses i 4 och 5 paragrafen. Det här alltså, normalt sett måste alla inkomster de får in genom avgifter gå via den vanliga budgetprocessen. De ska rapportera till regeringen. Vi har fått in de här pengarna, och så avgör regeringen hur pengarna ska användas. Men för de här kopiorna och de här avgifterna på saker man kan komma på själv,
Det får man själv disponera. Och det här blir ett incitament att ständigt komma på hur man ska ta ut avgifter och försöka trixa. Jag fick mejl från en myndighet häromdagen som sa att jo, men vi lämnar ut på papper. Vi kan också lämna ut elektroniskt till dig, men då kommer vi ta samma avgift som om vi kopierar det, vilket inte alls finns något egentligen stöd för. Men det är det här att då har vi pengar vi kan disponera fritt. Och det här leder ju då till några förbättringsförslag som man skulle kunna vilja se framöver. Och det ena är ju då avgiftsförordningen, där man helt enkelt skulle kunna stryka den här meningen för att undanta den här drivkraften kanske att vilja ta betalt för att få pengar som man kan göra vad man vill med. Sen tycker jag att man krasst borde införa en rättighet att ta del av information i elektronisk form. Det är skamligt att vi idag jobbar med elektronisk förvaltning och upprättar den mesta informationen elektroniskt och sen faktiskt krånglar till det genom att printa ut den för den som vill ha den. För när man gör det så försvinner det elektroniskt, eller så försvinner det information också. Om jag gör ett Excel-ark på min dator idag med former och grejer och printar ut det, så är det inte samma information jag får ut på papper. Det finns mer information kvar i den elektroniska versionen av dokumentet än vad den pappersbundna har. Och det betyder i praktiken att vi är på ett sluttande plan med insyn i offentlig verksamhet idag. För att om man hårdrar det här så kommer vi få sämre och sämre inblick i takt med att myndigheter blir mer och mer digitala. Och det tycker jag är ett stort problem faktiskt. Idag finns det ju i princip ingen myndighet skulle jag tro som inte jobbar elektroniskt med dokument i alla fall. Och det är ju fler och fler som jobbar med e-tjänster där informationen blir helt elektronisk direkt istället. Peter, har du många slides kvar? Nej, det här är på sista uppraken här. Mm. Och ett problem gäller ju då personuppgiftslagen. Myndigheter stöter hela tiden på svårigheter när de ska hantera sådana enkla saker som sina diarium och sina protokoll elektroniskt, för att man har det här undantaget i tryckfrihetsförordningen att man behöver inte lämna ut elektroniskt. Om man har ett digitalt utlämnande, om det omfattas av offentlighetsprincipen, ja, det här är problemet i PRUL, att det som du måste göra enligt tryckfrihetsförordningen, det får du göra, men det som du inte måste lämna ut elektroniskt, du måste inte hantera elektroniskt, ja, då får du heller inte göra det utan att ta hänsyn till PUL, och då är det massa regelbörda som drabbar myndigheterna. Och så kan man fråga sig, ska vi ha grundkrav på myndigheter att viss data måste alla myndigheter publicera proaktivt? Det kanske är ett steg. Jag tror man har tänkt så i Brasilien, att viss data måste alla myndigheter ha på sin webbplats nedladdningsbar, hanterbar direkt. Och det kanske ger en skjuts framåt om vi ställer vissa sådana basala krav på offentlig sektor. Man kan också resonera att det kanske ska införas maxkrav för tid på att svara på förfrågningar om data, så att det blir en drivkraft att internt bli lite effektivare på att ta fram data. För idag så tvingas vi betala för att vissa myndigheter har väldigt dåliga system som är krångliga att gå in i för att plocka ut den information jag begär ut. Och det gör att det blir väldigt varierande grad av insyn beroende på vilken myndighet det är och vilka system de har. Det märker jag väldigt tydligt när man pratar med olika myndigheter, att vissa kan svara med vändande post för att de har ett effektivt system och kompetent personal. För andra så måste man ta in konsulter för att göra samma liksom, datakörning för att få ut informationen. Och det var allting vi hade att säga. Tack så mycket. Tack. Alltså det man osökt kommer att tänka på är ju att man borde ju ha en lag då som förbjuder gamla byråkrater att kräva ut dokument och data, eller? Det tycker jag inte är en bra idé. Ni verkar ju vara värsta klassen. Jag tycker det är väldigt intressant själv, för jag har också gammal byråkrat och tycker också att det är väldigt spännande att förhålla sig till den lagstiftningen som finns och så. Vad ser ni? Ser ni några möjligheter här? Alltså, jag tror det här är politiskt väldigt svårt. För vad det här handlar om, det är att det finns så otroligt mycket integritetskänslig information i den offentliga förvaltningen som idag är allmän offentlig. Du har tillgång till den så länge du vill ha den på papper. Men om man nu säger att den här ska vara digitalt, då blir det plötsligt väldigt, liksom, det kan bli integritetskränkande. Och idag så tror många av politikerna och juristerna inom statsförvaltningen att vi skyddar medborgarnas integritet genom att hänvisa till att det här lämnas ut på papper. Men hur lång tid tar det att skanna utskrifterna i en bra skanner? Om du lämnar allt det här till Google, lämnar folkbokföringen utskriven på papper till Google, hur lång tid tar det för dem att skanna det? Då har ju inget skydd i att det är pappersbaserat idag. Nej, och träden, då måste man göra om offentlighetsprincipen och säga offentlighetsprincipen gäller nu inte persondata. Nej. Men vilken politiker vill göra det? Kan ni se rubrikerna? Som Socialdemokraterna föreslår avskaffat offentlighetsprincipen. Moderaterna eller Kristdemokraterna föreslår avskaffat offentlighetsprincipen. Det är liksom det som debatten kommer bli. Mm. Okej. Vi ska micka om lite här så Helena får komma och prata lite här.